Ja, kära vänner, här kommer nu en hälsning till er ifrån Svenska Gustavkyrkan inför påsken. Vi närmar oss nu påskveckan, eller stilla veckan som vi brukar säga här i kyrkan. Och det är ju kristenhetens största högtid på året. Det är den vecka då alla kyrkor världen över firar med glädje och hopp inför framtiden. Veckan då vi får följa Jesus från död till liv. Från förtvivlan till jublande glädje. Under påskveckan så firas speciella gudstjänster som var och en på sitt sätt skildrar den första påskens händelser i Jerusalem. Palmsöndagen, den firar vi till minne av Jesu intåg i Jerusalem i samband med påsken. Och hur han där togs emot av människorna som med palmkvistar i sina händer hälsar honom som herre och konung. Hosianna, Davids son, välsignade han som kommer i Herrens namn. Skärtorsdagen, den firas till minne av hur Jesus instiftar nattvardens måltid. Hur han bryter brödet, delar vinet tillsammans med sina vänner, lärjungarna. Och han säger, tag och ät, detta är min kropp. Och tag och drick, detta är mitt blod, utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Gör det här till minne av mig. Skärtorsdagens mässa, den avslutas genom att altaret dukas av. Inga blommor, inga levande ljus, inga vita altardukar. Allt ska tas bort som ett tecken på att det var just den här kvällen som Jesus utblottades, arresterades och fördes bort för att dömas och avrättas. Ja, skärtorsdagens mässa, den slutar i mörker. Långfredagens gudstjänst, det är, tycker många, den dystraste på året. Det är den dag då vi minns Jesu död på korset. Den dagen har vi ingen klockringning, ingen nattvard, ingen orgel, inga levande ljus. Bara 5 röda rosor på altaret som påminner om Jesu 5 sår på sin kropp vid korsfästelsen. Trots den dämpade stämningen i denna gudstjänst så är det många som vill sjunga med i långfredagens psalmer. Och tillsammans med kyrkan i hela världen dela bönen för världens alla lidande, torterade och dödsdömda denna dag. Men långfredagen har ett slut och det slutet kommer så stilla och lugnt att hoppet inför påskdagen långsamt växer i oss. Bortom mörkret finns ljuset. Bortom allt det svåra finns hoppet om en ny dag, om ljusets seger över mörkret och livets seger över döden. I samband med påsknattens mässa och påskdagens högmässa så är atmosfären en helt annan. Vi tänder påskljuset, vi lyssnar till påskens evangelium, vi får ta emot det glada och ofattbara budskapet om Jesu uppståndelse från de döda. Herren lever, våga tro det. Lämna den tid som gått. Hoppet är framtid, nu är livet vår möjlighet. Sjunger vi i en av våra psalmer. Det tända påskljuset och påskliljorna på vårt altare vittnar om påskens stora budskap. Döden är besegrad. Kristus är uppstånden. Hans liv ger oss liv. Och vi får föra budskapet vidare. Herren lever. Orden når oss. Se, jag gör allting nytt. Framtiden väntar. Res dig. Gläd dig som människa. Ja, kära vänner, på grund av den situation som nu råder så kommer vi inte att ha några officiella gudstjänster i påsk i Gustavkyrkan. Istället så kommer vi att på Gustavkyrkans hemsida lägga ut korta andakter inför skärtorsdagen, långfredagen och påskdagen som du kan följa med på hemifrån. I dem så får du lyssna till bibeltexterna för dagen, dela bön och eftertanke med oss
och sjunga med i någon utav psalmerna för dagen. Och så kan vi ändå få fira påsk i år. I kyrkan så kommer vi som bor i huset att ändå samlas till andakt under stilla veckan. Be tillsammans med er och för hela den värld som behöver Guds hjälp att besegra det virus som nu hotar liv och hälsa. Gör din egen vandring i påsk tillsammans med Jesus i bibelläsning, bön och eftertanke. Se att det mönster som han visar oss genom sin livsvandring, det är det mönster och den gåva som han inbjuder oss till att ta emot denna påsk. Nytt liv tillsammans med honom, Jesus Kristus. Ja, Gud välsigne er alla.